Nej, det här är väl Ingrid? Vilken var den andra svarta? Jaha. Vilken var den andra svarta julen? Kebab. Ja. Vilken var den andra svarta? Lola. Det var någonting. Jag tror det var Ingrid. Kebab i pipen. Nej. Jag vet. Lola, vem, ja. Vilken är det? Det är, jag vet inte, ja, det är jättefint. Vad vilka är hon efter? Jossan som syskar med Nadia. Ja. Och Findus. Ja, men här är varmt. Det där hindret. Det var ju där, Emma. Ja, men vad fan har jag då?